God morgon från Pareto-desken onsdagen den 23 februari. Det fortsätter att vara volatilt på Wall Street och börserna där öppnade upp igen efter att ha haft måndags stängt. S&P förra Handels stängde på minus -1%, 1 Nasdaq minus 1,2 procent. Och det är fortsatt fokus på Ukraina och Ryssland och marknaden har fullt upp med att hålla koll på frågor kring sanktioner, råvaror, energipriser och så vidare. Och vi pratar ju om påverkan på energipriserna i måndagens program. och Vi pratade ju även om metallpriserna i allmänhet igår. Så är man intresserad av det tycker att man ska lyssna in på måndagens och tisdagens avsnitt. Igår var oljan upp och nosade på 100 dollar fatet. Det här hände senast 2014. Men oljepriset föll sedan tillbaka något och det handlas nu kring 97 dollar fatet. SBB som har varit i blickfånget hos många de senaste dagarna efter kraftiga kursrörelserna, efter attacken i måndags, släppte rapport i morse och de levererade en stark Q4-rapport med hyrestäkter på 12 procent över våra estimat. Navet ökade med 71 procent år över år till 45 kronor per aktie och styrelsen föreslår en utdelning på 1,32 kronor aktien månatligen. Så ännu en månadsutdelare till er utdelningsjägare där ute. Nu tänkte jag faktiskt att vi ska prata lite Medtech och eh, Synthetic MR som släppte en stark Q4-rapport igår. Och det här är ett bolag som grundades 2007 i Linköping och de har en mjukvara som förkortar tiden för magnetröntgen. Ett bolag som vi tycker är väldigt intressant. Magnetröntgen tar vanligtvis cirka 60 minuter om man behöver ta om bilderna men med hjälp av den här mjukvaran så kan tiden förkortas ner till cirka 5 minuter och man behöver bara Ta en bild. Det är ett bolag som växer både försäljning och lönsamhet. Och inför rapporten igår så var vi positiva men rapporten slog ändå våra estimat både på försäljning och ebit. Och vi tror att de kommer fortsätta växa och att lönsamheten kommer fortsätta att förbättras. Och Det finns en fin skalbarhet i det här caset eh, eftersom att de säljer en mjukvara. De har en eh, värdering på EV-EBIT 29 för 2023s estimat vilket vi tycker är attraktivt, attraktivt med tanke på sales cager eh, på 45% i 2021 till 2023 och en ROE på 50 gånger för 2023s estimat. Så ett eh, case ni kan eh, läsa in mer på. och eh, Annars får ni ha en trevlig onsdag så hörs vi igen imorgon.